Ja, vi har en ny video. Ja, jag har klippt mig igen. Så nu måste jag ha en mössa när jag är ute. Men i den här videon, vi ska prata om vi ska prata om vad man säger i olika situationer. Alltså, om man vill vara trevlig, vara artig i olika situationer. Vad säger man? Och det här kan ju vara ganska svårt, därför att det finns så många olika situationer. Men det här är några exempel. Så, först när man går på restaurang, när man går i en affär och man vill köpa någonting, då har vi den vanligaste frasen. Jag skulle vilja. Det kan man använda om man vill köpa, om man vill beställa på restaurang, så kan man använda jag skulle vilja. Det är som engelskans I would like. Jag skulle vilja. Till exempel, jag skulle vilja köpa en tröja. Eller jag skulle vilja titta på en tröja. Jag skulle vilja beställa en pizza. Eller jag skulle vilja beställa oxfilé med potatisgratäng. Jättegott. Eller jag skulle vilja boka en tid. Till exempel hos tandläkaren. Jag skulle vilja boka en tid. Eller om ni är på biblioteket. Jag skulle vilja låna de här böckerna. Eller jag skulle vilja lämna tillbaka de här böckerna. Väldigt många situationer kan vi använda jag skulle vilja. Och det säger vi för att vara artig. Det är en artighetsfras. Men då kan man tänka, ja, men om jag säger för skulle. Skulle är ju samma som ska. Så, om jag säger jag ska Om man säger jag ska beställa en pizza. Det är inte så bra. Därför att när vi säger jag ska. Ska är bestämd framtid. Till exempel om jag säger jag ska äta pizza till lunch. Det är någonting som jag har bestämt. Jag ska äta pizza till lunch. Jag bestämmer. Okej, det är inga problem. Men när man beställer på restaurang och säger jag ska beställa. Då låter det som att jag bestämmer. Det är väldigt direkt.
Och vi svenskar tycker inte om man blir för direkt. Om man säger jag ska. Nej. Nej. Då är det bättre med jag skulle vilja. Så det här, det undviker vi. Man kan också säga jag vill. Det är också okej. Jag vill beställa. Det är okej. Eller jag skulle vilja beställa. Men jag ska beställa. Nej. Det låter inte så trevligt. Sen har vi ju ursäkta. Ursäkta. Och när säger vi ursäkta? Och då kommer vi ihåg att vi har R och S, vilket blir ursäkta. Mm. Ja, till exempel, ursäkta, var finns toaletterna? Ursäkta använder vi när vi vill fråga någonting. Om vi vill fråga, då säger vi ursäkta. Ursäkta, var finns toaletterna? Eller ursäkta, är platsen ledig? Om man till exempel vill sätta sig på en buss, då kan man säga ursäkta, är platsen ledig? Är platsen ledig? Vi använder ofta kan och får när vi frågar. Om det är en ja eller nej fråga. Till exempel, ursäkta, kan jag fråga en sak? Ursäkta, kan jag fråga en sak? Ursäkta, får jag fråga en sak? Det blir samma. Eller, om ni vill betala på restaurangen. Ibland så sitter man vid bordet och vill betala. Ursäkta, kan jag få betala? Ursäkta, kan jag få betala? Eller kan jag få notan? Och notan är ju, ja, det är ju en lapp där det står vad man har beställt och vad det kostar. Det är notan. Men oftast säger vi, kan jag få betala? Ursäkta, kan jag få betala? Ja, ursäkta, får jag låna din penna? Till exempel. Eller om man frågar någonting allmänt som gäller alla personer. Då använder vi ofta man. Ursäkta, får man röka här? Och man är någonting som gäller alla människor. Till exempel, ursäkta, får man kasta skräp här? Får man, alltså alla människor. Mm. Sen säger vi också ursäkta om man råkar stöta till någon. Om man går på affären och stöter till en annan person. Ja, då säger vi ursäkta. Mm. Sen har vi de här. Tack, tackar, tack så mycket. När använder vi dem? Och de här, ja, alla de här är samma sak. Tack, tackar, tack så mycket. Alla är okej att använda. Men när använder vi de här? Ja, framförallt när man får en sak. Så om jag ger dig pennan, då säger du tack. Det, alltså om man får en sak.
Till exempel på en restaurang. På restaurangen så ger de dig en meny. Och då säger man tack, eller tack så mycket. Alltså när man får en sak, då säger man tack. Också efter en avslutad tjänst. En avslutad tjänst, vad är det? Ja, det är till exempel när man har ätit maten på restaurangen. Man betalar och efter man har betalat så är man klar. Alltså, man kan säga tjänsten är avslutad. Jag har ätit, jag har betalat och då kan man säga tack så mycket. Eller tack. Eller tackar. Samma är det ju om man betalar i kassan på en mataffär. Man betalar och när man är klar då säger man tack eller tack så mycket. Alltså efter en avslutad tjänst. Så efter man har varit hos frisören och så är man klar och man har betalat. Tack så mycket. Vi ses. Eller hej då. Så efter en avslutad tjänst, då säger vi också tack. Ja, och förstås om man får hjälp. Om man får hjälp, då säger vi tack. Tack så mycket för hjälpen. Tack för hjälpen. Det är också givetvis vanligt. Så det här är ju några exempel. Om man vill vara artig, trevlig när man pratar med människor. Så, tack för mig. Vi ses.